Ni är alla varmt välkomna till Se människan-scenen här i Svenska kyrkans monter på Bokmässan. Nu så ska vi få lyssna till ett författarsamtal om andra världskrigets vändpunkt i 360 korta kapitel. Vi välkomnar Peter Englund och Dan-Erik Salberg. Varsågoda. Tack så mycket. Tack. Ja, välkommen till Se människan-scenen, Peter Englund. Välkänd historiker, författare och akademiledamot som jag tror inte behöver så mycket mer presentation än så. Okay. Efter din debut och din formidabla framgång med Poltava 1988 så har du fortsatt skriva en hel del om krig. Mm-hmm. 2008 kom du ut med boken Stridens skönhet och sorg som på ett, ska vi kalla det, mikrohistoriskt sätt skildrar första världskriget genom att fläta samman ett antal människoöden. Och den har ju sen följts av flera delar som skildrar varje år under första världskriget. Ja, det är extra material från de utländska versionerna som sen har bakats ihop och gjorts en så att säga, ny version. För ett par år sedan så kunde jag höra i några intervjuer att du sa att du var trött på att skriva om krig. Och nu sitter vi här och ska prata om en ny tätskriven 500-siders bok om andra världskriget. Hur kommer det sig att den kom till i alla fall? Ja, det här projektet har föresvävat mig ett antal år. Och det handlade för mig om att delvis flytta mig i tid. Och till en period då också liksom de moraliska frågorna är annorlunda än vad de var, låt oss säga, under det första världskriget. Jag brukar prata om det första världskriget var en tragedi. Alltså i så mått då att det var inte en kamp mellan rätt och fel eller ont och gott, utan möjligen mellan rätt och rätt. Det är en moraliskt sett mycket mer ambivalent konflikt, och det är inte det andra världskriget. Där är den moraliska frågan är mycket, mycket enklare. Samtidigt som det finns en väldigt intressant spänning mellan dem. Att de här människorna jag följde i den här boken Stridens skönhet och sorg från 2008. Många av dem hade ju väldigt starka idealistiska drivkrafter. Men det som de slogs för var rena illusioner. Medan däremot, så att säga, 20 år senare, när det var dags igen, då stod verkligen oerhörda värden på spel. Då var det en kamp för civilisationens överlevnad som det första världskriget egentligen aldrig var. Samtidigt som den här graden av idealism var mycket mindre. Det fanns en slags grad av desillusion där. Som delvis var någonting som man bar med sig från föräldragenerationen, vad de hade råkat ut för. Mycket mer stort på spel, men graden av idealism var mindre. Och det finns någonting av den här motsägelsen också i, kan man säga, hur det kom att utkämpas. Väldigt mycket stort på spel, samtidigt som det fanns någon slags väldigt desillusionerad blick på det. Och de där motsägelserna, de här människornas försök att hantera det här, det är en del av skälet till att jag skrev den här boken. Onda nätters drömmar heter den, och det är ju en historisk skildring av en enda månad. Av november 1942. Och i början av den månaden så var det ju många som fortfarande trodde att axelmakterna skulle segra. Precis. Och i slutet av månaden så stod det klart att det då bara var en fråga om tid egentligen innan de skulle förlora. Kan du berätta lite om, på ett metaplan, vad var det som hände som gjorde att den här månaden 1942 fick så stor betydelse för krigets utgång? Det är därför att under loppet av de här 4 veckorna, de här 30 dagarna i november, så har det finns de här 4 stora vändpunktsslagen då. Då inträffar El Alamein. Då har vi slaget om Stalingrad, vänder det då som sjätte armén inringas i Stalingrad av den sovjetiska armén. Det är då som det också sker den här stora vändningen på Guadalcanal i Stilla havet. Och det är ofta inte sällan bortglömt, det är då också som japanerna tillfogas ett avgörande nederlag på Nya Guinea.
Så att det här sker under en relativt kort period, 4 veckor. Och det är det jag har velat skildra. Men då inte så att säga utifrån det här metaperspektivet, utan istället försöka skildra det underifrån. Precis, för det här är ju inte en vanlig bok om andra världskriget i den meningen att du skildrar truppförflyttningar eller analyserar militärtekniska framgångar eller misstag eller så. Och faktum är att själva kriget, konflikten, ofta känns ju som en kuliss. Mm. Det är något som pågår någon annanstans. Även när du skildrar frontavsnitt så är det liksom inte stridens hetta, utan det du berättar om det som händer före eller efter, om ledan, om tristessen, avundsjukan, allt det där som finns då. Och det är ju en bok om människorna under ett krig, eller hur? Ja, jo. Vad var det som fick dig att, ja, du hade gjort det redan 2008 delvis i den här andra boken, men vad är det som så här fascinerar dig rent litterärt att jobba på det sättet? Ja, alltså det som var skillnaden här, det var just att en annan skillnad här, det är ju att den föregående boken, den utspelar sig, det handlar ju om 4 år. Och den här boken handlar bara om 4 veckor. Så att tidshorisonten är mycket, mycket mer komprimerad. Och jag går verkligen dag för dag för dag. Många gånger kan jag följa de här människorna dag för dag. Vad de gör, samtidigt händer det, samtidigt händer det, samtidigt händer det. Och det blir ju givetvis, av det uppstår ju någon slags större förtätning det här. Vi följer de här enskilda människorna och det handlar om precis som du säger, det är oftast när man använder den här typen av material från människor, dagböcker, brev, memoarer och sånt här. Så när man skriver en gängse historieskrivning, när man har en övergripande narrativ båge, då använder man de här enskilda människorna som exempel eller som färgklickar bara som man stoppar in. Och när man då väljer att använda dem, då blir det i regel det mest dramatiska man använder där. Så det blir liksom en samling av höjdpunkter, en samling av dramatiska ögonblick när du ser, om du sitter med det här materialet, om du sitter och läser, så ser man oftast att det är väldigt, ibland är det väldigt lite dramatik. Och speciellt om du förflyttar dig från de som är närmast kriget och så tar du och följer dem. Och i den här boken finns till exempel flera hemmafruar som givetvis aldrig hör ett enda skott avlossas. En tråd i boken skildrar bygget av ett transportfartyg. En tråd i boken handlar om slutförandet av filmen Casablanca, som ju har premiär i november. Och det finns andra där som befinner sig långt, långt bort från all den här dramatiken. Och jag tror att huvuddelen av den här, det finns dramatik. Och det finns, verkligen, när det händer stora och starka saker. Men väldigt mycket handlar ju om det, den här vardagen i detta. Och hur det här kriget visar sig, har väldigt många olika ansikten som visar sig för väldigt många olika människor på olika vis. Och där just det som vi ofta tänker på, alltså explosioner och rök och dramatik, det är bara en del av det. Det är ju ett 40-tal människor som du skildrar i den här boken. En ganska brokig skara. Några är ju kända namn. Albert Camus, Ernst Jünger, Sophie Scholl till exempel. Men merparten för mig som läsare är ju okända, helt vanliga människor, både civila och militära. Men du sa ju också att det som de har gemensamt är att de har nedtecknat sina erfarenheter och upplevelser på något sätt i dagböcker eller memoarer. Så jag tänker, måste ju finnas ett gigantiskt material att ösa ur från den här tiden som historisk forskare. Hur har du liksom någonting om researcharbetet och hur du liksom har hittat fram till det du har velat beskriva? Ja, det finns ett enormt material, det gör det. Men för att kunna nå fram hit så har det varit liksom någon slags flerstegsraket. Det har handlat om flera hinder som måste passeras. För å ena sidan, det finns mycket material. Men det material, dels så är det ju, det är väldigt lätt att få tag på material som handlar om sånt som soldater eller militärer har efterlämnat sig. Det kan vara svårare att få tag på annat. Till exempel en av de här trådarna i boken, då följer jag en koreansk
sexslav på en japansk fältbordell i Mandalay i Burma. Och det är ett knepigare material att få tag på. Det är mer rart. Så att det första handlar ju givetvis att inte bara kratta in the usual suspects på något sätt. Så givetvis så vill jag ha med en soldat i Stalingrad och någon där i El Alamein och Guadalcanal och så vidare. Men jag ville också ha de här mer udda delarna. Det finns till exempel, är det en ung tysk flicka, hon är 12 år, som är alltså flykting i Shanghai. Att det här pusslet, det handlar om också att hitta de här inte absolut helt givna aktörerna eller de allra givna ögonvittnena. Alltså inte bara militärer och soldater och inte bara män, utan det är kvinnor, även yngre. Alltså de här som kommer med rätt unika upplevelser. Du har låtit det få ta ganska lång tid också. Det har tagit några år att skriva den här boken, har jag förstått. Ja, jag började själva arbetet på att plocka ihop material, bakgrundsmaterial, för jag visste inte om det skulle gå. För ytterligare en trång sektor, det är ju inte bara det här att få tag på, välja ur de här människorna, utan de måste också ha efterlämnat ett nog bra personligt material just för de här 4 veckorna, alltså i november. Just så det finns andra som jag tyckte varit bra, och där materialet från november har varit jättesvagt, och då har jag fått lägga undan dem, och en del fantastiskt sådär som jag, åh nej, och så kommer jag till november. Synd att det utspelar sig någon annan månad. Ja, jag hade en fantastisk japansk dagbok, alltså med en japansk journalist i Japan. Också, nej, där blev det ett hål. En underbar dagbok av en ung tysk kvinna i Berlin som hon är övertygad nazist, men det mesta hon håller på med det är att hon håller på att springa omkring och är lite grann kär och håller på att jaga pojkar och sådana saker. Men det var också, nej, så blir det sånt där hår. Så att det är också det att det måste vara ett bra material just för de här 4 veckorna. Så det är liksom flera filter som det här har varit tvungen att gå igenom. Tänkte vi skulle nämna någon eller kanske några utav de människor som du skriver om. Och när jag har läst den här boken och tänker tillbaks på den, så slår det mig att det är de där små, ibland ohyggligt smärtsamma detaljerna som stannar kvar efter läsningen. Och jag tänker också att det måste ha varit svårt att skriva om en del av det här. Till exempel Jill Reichman, fånge i utrotningsläget Treblinka, så blir en sån här tåtenjude som får ta hand om de döda kropparna och beskriver bland annat hur jobbigt och svårt det är att dra ut guldtänder när det är som kallast i november. Ja. Berätta lite om Jill Reichman. Ja, han var alltså en överlevande från... Han lyckades rymma ur Treblinka i samband med den här stora revolten i augusti 1943 och gömde sig efteråt och skrev den här berättelsen under... Han tog ett kristet alias och skrev den här berättelsen medan upptecknade sina minnen från Treblinka medan kriget fortfarande pågick. Sedan emigrerade han till Venezuela, tror jag det var. Och deltog i flera olika av de här stora rättegångarna mot tyska nazister kopplade just till Treblinka. Men den har en omedelbarhet, den här hans berättelse. Den är också skriven just i nära kontakt med den här upplevelsen. Den är ju, när man överhuvudtaget, jag har skrivit tidigare om såna här utrotningsläger, och det är lite grann att det överlastar en sinnen lite grann. Ja. Det gör det. Och jag kände, jag var gång på gång tvungen att på något vis tona ner de avsnitten. Därför att de blev lite grann till någon slags svarta hål i texten. Jag var tvungen att dra ner. Det fick inte bli för explicit. Det blev bara helt enkelt för gräsligt. Utan då blev det istället att... Jag vet att några andra avsnitt som berörde mig djupt. Det finns 2 personer. En som heter Keith Douglas som är brittisk stridsvagnssoldat i Nordafrika. Och en ung studentska i
Paris som heter Hélène Berre. Och de upplever på sätt och vis, han upplever mycket mer dramatik än vad hon gör. Han är med i Slaget vid Alamein. Han är med om det mest avgörande skedet under Slaget vid Alamein. Men förstår det inte förrän långt efteråt att det han var med om var det avgörande skedet av Alamein. Och det tror jag väldigt många gånger att så kan det vara när man lever mitt uppe i historien. Men båda de här berättelserna, Hélène Berre i Paris och Keith Douglas, för mig var de färgade av två saker. För dem, vad som var väldigt styrande för dem är att båda lever i kraft av en väldigt stark kärlekshistoria. Hélène Berre har fått sin kärlek till en ung man bekräftad, accepterad av familjen, men har också fått reda på att han tänker fly och ta sig till Nordafrika för att ansluta till de Gaulles fria franska styrkor. Så att de har liksom en väldigt, väldigt kort, nästan smekmånad där under en kort period i november. Hennes upplevelse av november 1942, det är denna fullbordade kärlekshistoria, men också att han åker bort. Keith Douglas, han är med och ser allt det här dramatiken vid Alamein, men är samtidigt lever i plågan av en olycklig kärlek. Så mycket av det han skriver och minns, det handlar om detta, om den här havererade kärleken han just har bakom sig. Så han, det är en stor del av hans mentala energier upptas av tanken på denna misslyckade kärlek. Och det är jättestarkt, och det har jag försökt få med i boken. Samtidigt som min upplevelse, när jag sitter med det materialet, den är starkt färgad av att jag vet att ingen av de här två människorna kommer att överleva. Precis. Hélène Berres familj försvinner in i Auschwitz. Och Keith Douglas stupar i samband med landstigningen av Normandie. De vet inte det, men jag vet att de är på väg bort. Så att det var också väldigt, väldigt starka saker att skriva. Jag förstår det. Och det är det som är så fascinerande med alla dessa livsöden som flätas samman. Det är verkligen högt och lågt och vardag och dramatik. Ja, dramatik. Ja. Du, historien skrivs ju med facit i hand, brukar man säga. Ja. Och den 25 februari invaderade Ryssland Ukraina. Och trots att det var många av oss som inte trodde att det här skulle kunna hända i Europa idag, så befinner vi oss i Europa i krig igen. Och det är mot den här fonden som jag har läst din bok. Och då slås jag av att den ovisshet som de här människorna då, i november 1942, levde i, måste vara precis samma ovisshet som vi som lever lite på distans, men framförallt de som lever mitt i denna konflikt i Ukraina, känner. Och du skriver någonstans att, citat, en känsla för historiens öppenhet är viktig, både för att vi ska kunna begripa människornas handlande där och då, men också för att vi själva ska förstå vårt eget ansvar här och nu. Just. Hur tänker du kring det här? Ja, jag tror att det är det som lite grann ibland kan gå förlorat när man skriver historia på det gängse viset, som jag tycker är ett helt anständigt vis att skriva det, så att säga. Skriva uppifrån och utifrån insikten om hur det här är på väg, hur det kommer sluta. Men att försöka göra som jag har gjort här, att skriva utifrån vad människorna vet där och då, och att behålla den här känslan av ovisshet inför ovisshet inför hur det ska gå, att hålla den levande, är också att göra deras dilemman och deras plågor mer levande, samtidigt som det också ger oss den här känslan att vi är faktiskt inne i ett sånt skede själva. Ovissheten är en väldigt central del av historien när den sker. Och det är ju det jag försökt hålla fast vid. Om man stryker bort ovissheten, så då blir det lätt bara att historien blir en äventyrsberättelse. Och det har jag velat undvika. Och kriget också blir det. Och det blir ett äventyr. Ja. Du, kritiken för den här boken har ju varit översvallande, och med rätta. Och även om boken innehåller många skildringar som närmast är ofattbara i sin grymhet och omänsklighet, så finns ju också många berättelser eller exempel på mänsklighet och värme. Du har berättat om några. Och jag tänker till exempel på berättelsen om Vittorio och Villicella. Ja. Den här och lilla gruppen italienska soldater som kör vilse i öknen. Och efter slaget om El Alamein.
Och där ute i öknen så gör de sig fria och liksom börjar drömma igen och det står grillar, skjuter en gazell. Och... Ja, det står till och med, det var så fantastiskt, det var en så underbar sak i hans dagbok. Han kommer på sig själv, men de irrar runt där i öknen och de har inte längre några befäl och de är inte längre rädda för att dö. Och, sådär. Och så skriver han att han plötsligt kommer på att de har börjat skratta igen. Precis, det är så fint. Ja, de är lyckliga i sin irrande färd genom öknen där världen har glömt bort dem och de har glömt bort världen. Och de lever i nuet. De lever absolut i och nuet. Så måste det ju vara även i den värsta konflikten, tänker jag. Ja. Mm. Och det är tur att de där berättelserna också finns i boken. Ja, för så är det i verkligheten också. Du, allra sist tänkte jag att jag skulle be dig läsa en dikt som finns, inleder boken. Det är en dikt av Primo Levi. Mm. Som vi skulle kunna ha ett timmes samtal om bara om honom. Men ja, det hinner vi inte nu. Och den här dikten är också, eller rättare sagt, titeln på boken är en parafras på den här dikten. Just precis. Och han skrev den här 1946, ett år efter att han befriats från Auschwitz. Så då skrev Primo Levi just den här. Det skulle vara fint att avsluta det här fina samtalet med att du får läsa den dikten. Precis, och här blir också titeln till boken förklarad. I de onda nätterna drömde vi täta och otyglade drömmar, drömda med själ och kropp, om att återvända, om att äta, om att berätta. Tills kort och dovt i gryningen göd kommandot uppstigning och hjärtat i bröstet brast. Nu har vi återvänt hem. Vi har ätit oss mätta. Vi har berättat våra historier. Det är dags. Snart får vi återhöra det främmande kommandot uppstigning. Tack, Peter Englund. Tack. Tack.